Nu kör vi 630. Vad är det för fel? Nej. Varför ser det så annorlunda ut? Är det Men C6 då? Nej, det är en Evermast. Okej, den som ingår, just det. Och du ska göra den direkt i Photoshop-bilden? Ja. Ritplatta eller? Va? Du har ritplatta? Nej, Du har klistat? Ja, kul. Smuts. Ja, jag har inga åsikter alls om bilderna tas fram. nej. Skriv på Google och leta efter färger. På en färg. Det filmar du, va? Du ska filma den live idag. Filmar den? Du filmar nu. Ja, du filmar. Vem är du? Säg ditt namn. Kolla Day in Life. Du filmar det. Dig? Det är din Day in the life nu. Vad fan? Du ska filma, du har det. Åh! Ta mig. Nej, jag filmar Du honom. filmar. Vad ska vi nu, Kevin? Vad ska vi nu, Kevin? Kevin, vad ska vi? Seriöst, sluta filma. Charlie är inte här, Kevin. Vad tycker du om detta? Vad är din åsikt? Vet du vad min åsikt är? Smuts. Ska du göra det, ja? Så, kan du hänga med sen? Fixa på eller Monica menar jag. Kan vi ta det precis innan lunch eller efter lunch? Ja. Ja, vi löser innan dagens slut. Vad fan? Kom tillbaka till klassrummet nu. Nu får... Vi filmar lite... Ska vi få pappret så att vi har tillstånd att filma det? Nej. Då är det synd, då filmar vi det ändå. Men det är legat. Vänta, vad blir det? Tomater där. Tomato tip. Jag tror det är ett brott att göra så. Vad har du att säga? Nu är det på film. Du är arresterad. Jag tror att hennes pappa har någonting att göra med det för Nej, jag måste filma den. Och Stängde bakom Vänta. Va? Vi tar den bakom tavlan. Nej, det får inte plats. Och vägguttaget. Här. Jag hittar bara den här bilden på. Är den okej? Titta, S. Ey, Esse, kolla på Pira. Nej, titta på det. Men Eze. Pira, nej. Sabba inte detta, Esse. Och Jeremy Rogers. Hans banger. Nej, vänta. Nej! Nej, faktiskt det är den. Kan den fastna på väggen? Det var snus som kan vara. Nej, vänta. Men om du kastar den riktigt hårt? Målar! Här. Akta, jag ska kasta upp den. Akta. Nej, inte upp mannen. Jo. Fan vad äckligt. Det är inte mat. Ja, det Leker du med mat? Tänk på Afrikabarnen! Alltså, jag har ju från honom. Stack tomat. Det smakar faktiskt skit. Hej med! Man känner sig hemma.
Känner mig hemma i en video. Ja. Oh, Chase. Oh shit, det är shit han är. Shane! Det är Shine! Shine mate! Oj, oj. Han har table session. Ja. Och denna, Switch 3. Nej, Switch 3. Ta det lugnt med Shane. Åh, kines. Kines. Vad va? What? Så kul. Sam... Schmädi. Nej, för fan, nu stänger vi av. Vem är Jag är fan inte Schmädi? så schmädi. Vem är Schmädi? Schmädi är gay. Jag kommer inte ihåg. Åh. Selfie. Sån jävla svin. Fotsesh. Smuts. Ska jag kasta på? Vilket? Ska vi köra sån? Ja, Axel. Axel. Nej, vad fan. Han kan inte skriva. Det kan han visst. Nej, han kan inte. Måste på dig. Kolla. Nej. Ja, det är så här. Den är min. Nej. Vad fan hittar du en boll? Det är du inte. Kevin? Vi kör Dana live. Men Nej. du får stänga av den. Mig. Okej. Det är hans. Stäng av den, Kevin. Jag vet inte hur man gör. För fan. Stäng av din kamera. Och stänga av kameran på mobilen. Va? Har du mobilkameran på? Eller den bara blinkar där? Det bara blir- Det är som Det är Tim. överstånd. Åh!